Hallå? Vänta, nu tappar jag bort dig. Vänta, jag lutar mig lite och ser om det funkar bättre. Hallå? Ja, där är du igen. Ja, alltså alla vet väl hur svårt det kan vara med trådlös kommunikation. Men tack vare elektronikens utveckling så sker det ständiga framsteg inom det här området. På institutionen för elektroinformationsteknik har vi väldigt många spännande forskningsområden. Ett av dessa är elektronikkonstruktion, där jag är verksam. Där vi tillverkar integrerade kretsar, eller vad vi dagligt tal refererar till som mikrochip. När jag konstruerade min första integrerade krets som student i slutet på 80-talet använde vi en teknologi där transistorerna var 3 mikrometer. Idag konstruerar vi med transistorer som är 28 nanometer, det vill säga miljarddels meter. Denna minskning av ungefär 100 gånger av transistorstorleken har också lett till en samtida reducering av effektförbrukning och ökning av den möjliga hastigheten. Kretsarna konstrueras i datorn, skickas sedan iväg för tillverkning, vilket tar ett antal månader. När de sen kommer tillbaka mäts de upp i vårt forskningslab. Vi kan exemplifiera transistorns utveckling med den samtida utvecklingen av mobiltelefoni. Och mobiltelefoner är ett starkt forskningsområde i Lund. Samtidigt som jag tillverkade min första krets så lanserade Ericsson sin Harry Hotline-kampanj. På den tiden var ju mobiltelefonerna stora och klumpiga och var helt analoga. Det vill säga de hade inga möjligheter till dataöverföring. Det här har gjorts möjligt genom utvecklingen av dels elektroniken, dels av systemkunnandet och systemutveckling. Idag finns ju elektronik också överallt runt omkring oss och även inuti oss. Detta kan till exempel exemplifieras med pacemakern, som är en svensk uppfinning, och kapselendoskopi, som är något som växer väldigt mycket. Här skickar vi in en större kapsel, stort medicinpiller, som går genom kroppen och fotograferar. Detta är områden där vi planerar eller har genomfört tidigare forskningsprojekt och där vi ser hur vi ska kunna integrera större funktionalitet. Till exempel använder båda de här trådlösa överföring av data. Mycket av institutionens forskning kretsar runt kommunikation, främst trådlös sådan. Och inom detta område leder jag också ett industriellt forskningscenter där vi tillsammans med industripartners tittar på morgondagens teknologi. Institutionens forskning spänner över ett väldigt stort område, allt från hur vi konstruerar antenner till hur vi mäter upp och förstår radiokanalen och hur vi konstruerar algoritmer för att överföra data i stora mängder. Ett annat spännande projekt som håller på att avslutas är trådlös kommunikation för ultraportabla tillämpningar. Här fokuserar vi på medicinska tillämpningar såsom pacemakers och hörapparat. Inom detta projekt har 6 doktorander jobbat tillsammans för att ta fram en komplett systemlösning med olika mikrochip som ska leda till en väldigt låg effektförbrukning och därav längre batteritid.